Sund, men de senaste två vintrarna i Stockholm har varit extremt mycket snö. Har ni haft mycket snö också? Ja, det vet jag också. Nu ska vi ta med på en nyskriven låt som är som en slags vandring genom ett snötäckt Stockholm. En vinterpromenad. När Andreas assistent tittar i rätt stämning. Det är stämningen.